Undersökning av buken i traumasammanhang syftar till största del att upptäcka blödning, men också andra skador som hål på tarmar eller andra skadande organ. Undersökningen står du för och det är viktigt att du kan din undersökningsteknik. Och glöm inte att öva på alla patienter som du ser genom att alltid utföra en fullständig bukundersökning och samla erfarenhet på erfarenhet. Undersökning vid buktrauma följer ju en helt normal bukundersökning. Vi börjar med inspektion. Och det är naturligtvis viktigt för att notera eventuella skador efter kniv eller skott. Skotthålen räknas och markeras också ibland för röntgen för att man ska kunna se var de skadorna och ingångshålen och utgångshålen är. Hematom och lacerationer måste också noteras för att det kan finnas underliggande skador inuti buken. Auskultation. Det kan avslöja en tyst buk och det är ju ett tecken på att det är skador invärtes. Perkussion kan hjälpa oss att notera och eventuellt lokalisera dämpande områden som indirekta tecken på att här finns det blod i buken. Sist palperar vi buken och vi noterar ömhet vid en vaken patient, liksom vi noterar resistenser som kan skvallra om en större blödning i buken. Vid bukundersökning vid trauma görs också några ytterligare undersökningar extra noggrant. Eventuella sårkanaler ska undersökas lokalt och de ska gärna också palperas. Det är dock viktigt att förstå att skottskadan eller knivskadan kan gå in i buken utan att du själv kan palpera detta på grund av att muskelfibrerna ändras och positionen när patienten skadades kan vara helt annorlunda än den är nu. Det är dock viktigt att göra sårkanalsundersökningen för att förstå vilken riktning kanalen har för att förstå vilka skador i buken det kan ha orsakat. Bedömningen av bäckenstabiliteten är också viktigt av tidigare nämnd blödningsrisk från arteria och vena iliaca på bäckenskorvens insida. Rektalundersökningen är viktig av flera skäl. Sfinktertonus undersöks med tanke på ryggskador. Prostatans placering undersöks som tecken på allvarlig bäckenskada och vi noterar eventuellt blod i rektum. Som tillägg till våra egna undersökningar utförs också ytterligare bedömningar. Blodprover som ska säkras rör sig först och främst om blödningsstatus och om så kallade baseline-prover som kan säga någonting om patientens status, blodgas och elektrolyter. Andra prover tar vi också vid behov baserat på skadan och patientens tillstånd. Urinkateter ska vi ofta sätta sig hos en dålig patient om inte kontraindikationer finns. Till exempel en bäckenskada som kan ha dislocerat prostatan och i sig kan innebära en eventuell uretra-ruptur. I dessa fall ska en suprapubisk kateter övervägas. Väson ska vi också överväga för att minska risken för aspiration vid intubation. Detta kan vi göra om tid finns och vi kan ofta be anestesiologen om hjälp. Bedside ultraljud är något som är väldigt användbart för att detektera vätska i buken som ett indirekt tecken till blödning. Det här går under benämningen FAST och betyder Focused Assessment with Sonography with Trauma. En äldre men användbar metod för att detektera blödning i buken när man inte har ett ultraljud eller kan utföra ett ultraljud, det är diagnostiskt peritonealt lavage, så kallad DPL. Det genomförs med en liten incision vid naveln och så för man in en trubbig nål och skjuter in en liter natriumklorid i buken som man sedan tappar ut genom att lägga natriumkloridpåsen på golvet. Då ser vi om det finns blod i buken. Om patienten ska gå till operation eller om kompletterande röntgen avgörs helt och hållet på patientens hemodynamik, det vill säga om patienten är stabil eller inte. En instabil patient kör vi aldrig till röntgen. Om patienten är stabil så är det traumasetundersökning som ska utföras. Om patienten går direkt till operation så ska omedelbara problem åtgärdas, till exempel splenektomi. Annars övergår man till det som kallas Damage Control Surgery enligt DSTC-protokollet som alla traumakirurger utbildas i.
DSTC står för Definitive Surgical Trauma Care.